Högst upp i huset satt skivbolagsdirektören på sitt kontor och fattade ett exekutivt beslut. Stallet med signade artister och band hade växt sig spretigt, brokigt och oorganiserat. Det var inte nödvändigtvis fel på musiken som spelades in och gavs ut, men det var synnerligen fel på hur den spelades in och gavs ut. Husets kliniskt rena musikstudios stod underutnyttjade nu när så många band hade sina egna replokaler och egna mixerbord. Nej, här måste något göras. Ett direktiv skulle utfärdas. Ett direktiv om att hädanefter skulle musik skapas, övas in och spelas in här i huset. Visst skulle somliga band knota och känna sin konstnärliga frihet överkörd, men de skulle antingen falla in i ledet eller söka sig annorstädes och ta sitt missnöje med sig. Visst skulle det finnas ett par band som fortsatt skulle få göra som de själva ville. Guldäggen, de riktiga storsäljarna, som skivbolaget inte kunde klara sig utan. Men de skulle tjäna som målfång för övriga artisters eventuella missnöje. Hur bättre att införa ett impopulär förändring än att ge de drabbade några ur det egna ledet att känna avundsjuka gentemot. Söndra och härska likt Sun Tzu, fast med guldskivor på väggen. Direktören myste vid tanken hur hans vision om hur musik bäst skapas skulle göras till verklighet. Det här skulle transformeras till ett riktigt kulturhus. På våningen nedanför direktörens kontor satt ett av bolagets producenter och slet sitt hår. Att producera och ge ut en skiva var en barnlek jämfört med det här ständiga pusslandet. Artister kom och gick, band signades, splittrades och lades ner. Än värre, de bytte musikalisk inriktning och vägrade spela sina uttjänta greatest hits. Låtarna som lockade publiken till konserterna och strömningstjänsterna. Vad var det för fel på lite evergreen autotunad K-pop? Eller lite hederlig melodiös sludge doom metal? Men nej, nu skulle det plötsligt spelas experimentell kromata och de gamla instrumenten dög inte längre. Som om det inte räckte så kunde snöflingorna till artister inte samsas för 5 öre utan att de skulle skapa drama och ha en massa åsikter. Min konstnärliga kreativitet kvävs av Kurrets keyboardspelande. Han måste bytas ut eller lära sig spela en orgel så som jag vill att han ska. Ur detta kaos skulle någon form av ordning skapas och det var producentens jobb att se till att musiken aldrig tystnade. Egentligen ville producenten göra alla glada och nöjda. Det var ingen konstig tanke att motiverade musikanter musicerar mest och bäst. Men om de bara kunde ta sig ton och sjunga ut hur de egentligen ville ha det så skulle det vara så mycket lättare att sy ihop band och konstellationer som faktiskt lirar bra ihop. Som det var nu så fick man ofta gissa sig till vilka som skulle bli nästa evigt rullande stenar och vilka som på sin höjd skulle bli en tacksamt kort sommarplåga innan de försvann från musikscenen för alltid. Producenten gnuggade sina tinningar. Migränen var i antågande. Snart skulle världen övergå i suddiga, spretiga, ryckiga gråtoner. Hon brukade skämtsamt kalla det för sin aha-upplevelse. I en källare, i en helt annan del av staden, vandrade en livslevande artist frustrerat av och an. Replokalen luktade som ett omklädningsrum. Akustiken var i paritet med insidan av Lars Ulrichs kakburkar till trummor från Sankt Anger-plattan. Och groupin som gjort soffan räddad från myrorna till sin permanenta hemvist såg ut som Iggy Pop. Bara man kisade lite. Kort sagt, stället var perfekt! Men inte ens det kunde råda bot på den lidande konstnärens dåliga humör. Tänk om vi, lik Blue Man Group, kunde mobbspela på PVC-rör. Men nej, Metal Ola skulle prompt stå där med sin fuskfender och gitarronanera fram sina solon i tid och otid. Varför hamnade han i vårt band? Vill vår manager inte att vi ska ha en chans att slå igenom? Jag vill ju inte spela med några jävla solister. Och Metal Ola då? Han kan ju inte trivas i det här bandet. Vi vill för olika saker. Vi andra vill spela ihop, han vill köra solon. Vi andra vill köra 100% slagverk, han vill bara pilla på strängar. Det är som om någon sa, kan du spela ett instrument, vilket som helst, och sen petade in honom i det här bandet utan att ha ställt frågan hur och vad han vill spela. Skulle det vara en helt galen idé? Att bilda band utifrån hur
och vad de vill spela, snarare än vilka instrument de behärskar. Högst upp i huset greps skivbolagsdirektören av tvivel. Var det verkligen så sunt att utgå ifrån ett enskilt perspektiv om hur musik skulle skapas? Var det verkligen högsta tänkbara organisatoriska verkningsgrad att peka med hela handen, frånta folk deras frihet att inrätta sin vardag under ansvar och proklamera att de som inte gillade läget kunde se sig om efter nya skivkontrakt? Var det verkligen servant leadership att säga åt sina undersåtar hur de ska göra saker, snarare än att fråga sig, och dem, vad de behöver för att kunna lyckas? Direktören brottades med dessa tankar, och i ljuset av dem sågs visionen om ett kulturens hus i nytt sken. Om det inom andra skrån är uppenbart att monokulturer inte odelat är av godo, kunde det vara så att visionen om ett kulturens hus behövde vidgas till en vision om kulturernas hus? Istället för att kommendera skulle man kunna ackommodera, möjliggöra en mängd olika sätt att skapa musik och anses mer om att verka i samklang. Att bilda en symfoni av många olika stycken, framställda inte på ett och samma sätt, utan många olika. Direktören begrundade allt detta och fattade ett nytt beslut. I takt med att migränen klingade av släppte även tonerna från ett norskt popunder sitt grepp om producentens arma skalle. Hon kunde åter fokusera på listorna över band som saknade eller behövde byta ut bandmedlemmar. Pusslet var enerverande svårt. Om jag flyttar keyboardkurre hit så kan Synt-Sara kliva in i hans ställe, men då måste hon ersättas och ga! Det är aldrig för sent att ge upp, tänkte producenten. På det här sättet kommer det aldrig bli bra. Men så fattade hon en trave overheadpapper och en penna. Övers på varje ark skrev hon namnet på en musiker i bolagets stall. Sen ritade hon ett litet spindeldiagram där artistens preferenser plottades in. Solo eller ensemble? Studiomusiker eller best live? Technotrans eller dansband? Helst vill ju producenten se artisterna själva placeras in sig på de här olika skalorna. Men det här fick duga som ett rent experiment. Få se nu. Utifrån de här lapparna så skulle man kunna ringa in vilka som kan formera ett välfungerande band ihop. Och skulle det saknas någon så ser man vad för slags musiker man ska leta efter. Det kändes som en galen idé i den här industrin. Det är ju inte så band bildas. De staplade lapparna för ett av de befintliga banden fångade producentens blick. Och hon studerade dem noga. Hur tusan kunde Metal Ola hamna i det här bandet? Det är ju ännu galnare än den här idén jag fick. Den här industrin alltså. Artisten tände sin sjunde cigg och tog ett djupt blås och blåste ut röken genom näsborrarna. Skakade lite på huvudet så att tuppkammen vajade av och an. Stannade så upp och la sig till med ett skevt leende på läpparna när tanken sjönk in. Det kanske inte var Metal-Ola det var fel på. Det kanske var kontexten. Visst, de hade hamnat i samma band, men det var uppenbart att de inte ville skapa musik på samma sätt. Så varför framhärda? Det vore inget misslyckande att i det här läget gå skilda vägar och bilda nya band. På så sätt skulle Metal-Ola kunna få spela sina solon där han och de uppskattades. Och resten av bandet skulle kunna verka för att göra slag i slagverken. Att bilda band utifrån hur och vad man vill spela ihop, snarare än vilka instrument man behärskar. Vilken galen idé! Glöden från Fimpen hade ännu inte antänt Iggy Pops soffa och därmed triggat replokalens brandlarm innan artisten vinkat till sig resten av bandet för att prata om framtiden. Här skulle de utan skam och känsla av misslyckande gå skilda vägar. Och snipp, snapp, snut fick denna saga ett lyckligt slut. För i fablerna så lever vi i den bästa av alla världar.